Johansson, Julia. Får inte den pucken riktigt att stämma. Och då kommer ju det ett mål här. Ja, det har ju inte gått. Vilka vad hon har gjort. Hon har gjort 1+3 totalt sett den här säsongen. Här är det SD som gör just det. Det är poäng den här säsongen har de åstadkommit och visat att de har kapacitet. Där kommer väl målet igen och då är det hoppsan hejsan. Det är vi faktiskt lite bottenmöte och att man jagar för att ha lite fast mark. Och så kommer det här styrs in. Är det Löke Ny? Arvidsson igen, Löke Nyberg. Hjälper till och så kommer 4-1. Som ett brev på posten så gör Ida Armborg som står där framme. Ja, det är det. Det är Elin Svensson där som högg med klubban. Ja, titta på det här. Tack säger Hilda Svensson som gör vadå? Om man räknar procentuellt så är det 40% man har vunnit sina bortamatcher när man har gjort första målet. Och här kommer reduceringen! Oj! Här är det Fischer som lämnar över och så krockar man istället Fischer och Löwenhjelm i det läget då. Löwenhjelm skickar in den här och så kommer det! Demail gör 4-6, kommer nu vändningen för... Ja, där är det väl klart va? Vi konstaterar HV skrämmer SD-spöket så vidare ut från den här hallen.